Men det är den här spelaren som mer än andra har nyckeln till eventuella Örebro-framgångar. Nummer 8, Thomas Nordahl, som har inlett säsongen på ett sätt som har fått Orvar Bergmark att rekommendera honom för landslaget. Först och främst ska vi se att Örebro Sportklubb kommer bra placering, och det är klart det är alltid roligt att spela i landslaget, och det skulle vara kul att få komma tillbaka. Men man kan inte förneka att träningsmatchen har gått bra och att ni hyser en optimism inom laget. Det gör vi. Vi har gått bra, men du såg idag, kom vi snabbt ner på jorden igen. 4-1 visserligen, det var väl inte så bra stundtals. Men vad är orsaken till att det har gått bra tidigare? Ja, jag vet inte. Jag tror att vi är bättre i år. Framförallt så har väl 2-3 av våra viktigaste spelare, kan man säga, varit bättre än vad de var i fjol. På lördag gäller det Norrköping i premiären. Vi får ett tips här. Ja, jag är glad om vi tar poäng, för att de senaste åren har vi alltid förlorat i premiären. Så att en poäng skulle vara steg framåt. Tack. Tack. Hej.